Är ni taggade? Ja! Vad bra, det är jag också. Gud, det känns så fantastiskt att den här dagen äntligen är här och att ni är här med mig. Den resa vi har gjort tillsammans kommer jag aldrig att glömma. Här inne är vi 200 människor. Där ute är det hundratusentals fler människor som röstar på oss. Och över hela världen är det feminister och antirasister som hoppas på oss. Jag har de senaste dagarna och veckorna fått mängder med brev från latinamerikanska feminister och ursprungsfolksrörelser som skickar sina lyckönskningar. Jag tänkte läsa upp några av dem för er. Den feministiska organisationen Flora Tristán i Peru hälsar: vi gratulerar för ert mod och hoppas ni når riksdagen för att bekämpa rasismen. En colombiansk organisation för NASA-folket hälsar: vi har fått kännedom om ert arbete och tilltalas särskilt av slagordet ut med rasisterna, in med feministerna. Den väcker vårt hopp om att även folk i Europa arbetar aktivt, precis som oss inom NASA-folket, för att skapa samhällsmodeller där alla inkluderas och lyssnas på. Vi hoppas ni flyttar fram positionerna och önskar fortsatt kontakt för att tillsammans söka livsvägar som bejakar livet. Vi väver vidare både här och där. Från Argentina hälsar tidningen La Rodita så här: vi gratulerar för framgångarna som ert feministiska antirasistiska parti har haft. Trots avståndet är vi mycket nära er och gläds åt sådana initiativ och segrar som gynnar oss alla. Vi hoppas att ni inte ska ge upp er kamp och ni ska veta att även här finns det människor som kämpar och följer era steg. Så som författaren Eduardo Galeano skrev: små folk i små platser som gör små saker som kan förändra världen. Det här är bara några av de hälsningar som har skickats till FI från andra länder. Vi har blickarna på oss. Vi har visat världen att när våra liv inte ryms i den förda politiken så finns det möjlighet att skapa något nytt. Vi är idag den snabbast växande folkrörelsen i Sverige med över 20 000 medlemmar och 70 medlemsgrupper. Det gör oss till Sveriges fjärde största parti och till en kraft att räkna med både innanför och utanför parlamenten. Rörelser över hela världen kommer titta på feministiskt initiativ och inspireras. Vi kommer se hur fler feministiska partier skapas och får kraft. Vi kommer utbyta kunskap med dem och tillsammans kommer vi kunna åstadkomma underverk. Vi har inte haft något valresultat än, men vi vet redan att vi har skapat historia. Oavsett valresultatet ikväll så har vi vunnit. Den rörelse som vi har skapat går inte att stoppa. Och jag vill därför passa på att rikta ett gigantiskt stort tack till alla er som har gjort det här möjligt. Till alla er som också en gång i tiden startade FI. Ni som gav mig möjligheten att som förstagångsväljare lägga min röst på ett parti som jag trodde på och som representerade mig. Ni var banbrytande på många sätt. När FI grundades stod ni på torg och i debatter och pratade om hbtq-frågor. Det var på en tid när många inte visste vad hbtq var för något. Ni drev hbtq-frågor långt innan de andra partierna speglade sig i Pride och rosa pengar flödade. Ni var också det enda partiet som inte bara hade vita heterosexuella män på toppen. Ni företrädde mig och min verklighet.
Vi har alltid varit det parti som haft en trovärdig och tydlig antirasistisk politik som företräds av människor från den antirasistiska rörelsen. Och vi är det parti som på allvar har lyckats lyfta feminismen på den politiska dagordningen. När alla andra partier har haft väldigt lång tid på sig att göra väldigt mycket så har vi på bara 6 månader gjort feminism och antirasism till en viktig fråga i valrörelsen. Tillsammans med andra feminister, antirasister och hbtq-aktivister har vi redan förändrat. Vi är de största vinnarna i detta val. Och vi kommer vinna inte bara nu utan även många gånger framöver. Den rörelse vi har byggt upp har de bästa möjliga förutsättningarna för att ta över framtiden. Vi kan inte stoppas längre. Ut med rasisterna, in med feministerna. Ut med rasisterna, ut med rasisterna, in med feministerna, ut med rasisterna.